Sverige med demokrati och mänskliga rättigheter. Idag samlades vi här igen för att prata till svenska befolkningen och till Sveriges parlamentariker, regeringen och alla andra länders parlamentariker för att acceptera folkmord som pågår i Östturkestan. Alla vet att Kina ockuperade Östturkestan 1949. Sen dag om dag starkade de på trycket mot uigurer. Nu öppnade de världens största koncentrationsläger i Östturkestan. Häktade de mer än 3 miljoner uigurer där. USA, Hollanda, Kanada klassificerade att Kina gör folkmord mot uigurer. Nu kom Sveriges tur att säga någonting mot Kina. Bojkotta mot Kina. Acceptera folkmord i Östturkestan. Om vi stoppar inte Kina tillsammans nu idag kommer vi på känna imorgon när Kina dödar befolkningen i Östturkestan, Tibet och Inner Mongoliet. Ja, vi har sagt vad vi vill och tur till er att vad ska ni göra?